Hej och välkommen till den här videon. Idag är det söndag 20 december och klockan är 9:14. Eftersom det är så speciellt nu med corona så ska vi fira jul idag. Så här, 4 dagar innan julafton. Eftersom att det är en liten lilljul. Jag har aldrig firat lilljul innan. Så... ska vi kolla i min strumpa kanske? I strumpan så var det här paketet. Titta, titta. Så vi ska ta frukost nu. Så jag ska ta med mig det här ner. Telefonen. Och okay, så ses vi vid frukosten. Nu har vi ätit frukost och jag tänkte att jag skulle visa granen. Vi köpte granen igår och klädde den. Och nu har vi vattnat den. Jag tänkte att jag ska visa den. För i år. Som ni kan se så är den väldigt sned, men det var väldigt svårt med foten att få den rak. Men vi har gjort vad vi kan för att få den rak. Nu tänkte jag att jag skulle ta och sminka mig. Jag gör det varje jul och nu är det ju egentligen julafton. Så jag ska sminka mig. Nu har det gått jättelänge sedan jag filmade senast. Ja, jag har sminkat mig. Jag har hållit på med en annan grej samtidigt som jag sminkar mig. Jag har gjort jättemånga grejer, men allt har varit så här väldigt stressigt. Så att liksom, jag blev precis klar med sminkningen, men jag har hållit på med annat medan jag håller på att sminka mig. Så, well, it is what it is. Very... hectic day. Jag tänker att jag sen också ska ha ett rött läppstift som jag tar med mig. Men jag tänker att jag ska ta på det senare. För jag behöver ju inte ha det nu, så jag ska vänta med det. Nu ska jag slå in några julklappar. För jag har inte gjort det än och det ska vara till idag. Så jag ska slå in dem och sen så ska jag klä på mig. För att jag kan ju inte ha på min pyjamas riktigt. Så ja. Det ska jag göra nu. Har jag slått in alla julklapparna som skulle slås in idag. Jag har även bytt om. Jag tänkte att jag skulle sätta på smycken också. Men just nu hinner jag inte det. Jag får göra det när vi har ätit. Mitt smink är jätteorange. I know that. Som sagt, det har varit en stressig dag när jag sminkar mig och så. Allt och hela dagen. Så it is what it is. Men här är i alla fall min outfit. Så jag har dessa jeans från Monki och den här tröjan som, I don't know, det är mammas gamla. Nu ska vi äta och sen ska jag ju ta på smyckena och förmodligen fixa mycket annat.
så har jag, som ni har sett, fått på mina smycken. Så jag tog detta halsbandet, dessa öronhängen, klockan, ringarna och det här armbandet. Så nu har jag fått på det. Jag tänkte nu att jag skulle bädda min säng, för att jag inte gjort det än. Eller ja, jag har inte hunnit. Och jag gillar verkligen inte när min säng är obäddad. Så det ska jag göra nu. Sen så får vi helt enkelt se vad jag ska göra. Vi ska om 7 minuter tydligen. Så ska vi till min farmor. Och fika med släkten utomhus då. Så det är coronavänligt. Okej, så nu är klockan 14:27. Och vi ska dra nu till farmor. Jag har rött läppstift på mig. Jag har satt på nu. Men nu är det dags att dra till farmor och fika, eller ja, ha ett julfika. Som ni kan se så jag får på mig en tomteluva. När jag skulle ta min mössa från där jag har mina mössor, vantar och lite andra ytterkläder, så hittade jag tomteluvan som låg där. Min tomteluva som jag har sedan jag var typ 10 år eller någonting. Alltså jag har haft den hela mitt liv. Så jag tänkte, vi ska vara ute, jag behöver mössa. Varför inte ta tomtemössan liksom? Det var lite kul. Så jag har på mig en tomteluva nu. Nu har vi hållit på sen vi kom hem med julgodiset och gör det sista med det som vi inte gjorde igår. Nu tänkte jag att jag skulle ta och redigera lite på den här videon, för jag vet inte hur mycket tid jag har i dagarna att redigera, och nu när jag har lite tid över så tänker jag att jag kan börja i alla fall. Men först tänkte jag att jag skulle, oh my god, secret, lägga ner mina julklappar som vi ska öppna idag. Så här har vi mina julklappar. Jag tänker att jag ska lägga det under granen. Vi har ätit och nu ska vi fortsätta med någonting som vi kollade på igår, nämligen gamla videos. Oj, jag hickade. Så vi ska kolla på det nu. Jag ska bara ta bort mitt smink, ta bort mina ringar, mycket och byta om helt enkelt till min pyjamas. Jag hoppas verkligen att du tyckte om denna videon. Min plan var att jag skulle filma och vlogga. En vlogg den 23 december och en på julafton. Men sen när det började närma sig och så insåg jag att jag inte riktigt ville göra det. För att det är ju väldigt speciellt i år och så. Och då vill jag mest njuta av den julafton som blir i år. Så detta får bli min julaftonsvlogg i år. Jag hoppas verkligen att, gud alltså min hicka, alltså förlåt. Jag hoppas verkligen att du tyckte om
denna varianten. Om du gjorde det, glöm inte att klicka på tummen upp. Så vet jag att du gjorde det, så kommer jag göra allting för att få en julaftonsvlogg nästa år. Och kanske en vlogg med. Du får också jättegärna prenumerera och klicka på klockan så att du får notis varje gång jag släpper en ny video. Och det vill du absolut inte missa. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video, som förmodligen blir den sista julvideon. Hejdå!